tionde hole-in-one-finalen i modern tid och vinnare lite historiskt alltså, Wendy Johansson. Hur var den här sista rundan? Det var rätt spännande in på slutet. Ja, det kan man säga, det är det. Det blåser väldigt mycket, men jag trodde inte att jag skulle vinna. Det kändes inte bra i början, men sen blev det bättre och bättre, så det var bra. Det här med vinden, hur det blir bättre och bättre, men ofta så brukar man bli mer uttröttad av vinden, men du reagerar tvärtom. Ja, jag var väldigt lugnt, men det är klart att det är som storm idag nästan. Men det fixade jag på något sätt. Jättebra, fin pokal har du också. Kommer du försöka försvara din hiomästartitel till nästa år? Absolut, om jag får. Det är klart att du får. Det går en semifinal Öjared, det är inte så långt från dig. Ja, det är en fin bana där. Det ska absolut vara med nästa år. Lycka till och grattis. Tack så mycket. Hallå!